också påverka åt andra hållet så att vi lite lättare kommer tillbaka. Ja, precis. Att vi kan dra lite Så får du inte göra. på båda hållen. Ja, vad var det för tur? Nu, jag tycker vi fortsätter med att du vänder upp på medellinjen. Och sen att du rider den här lilla snälla sidan från medellinjen och ut mot långsidan i det här fallet mellan C och K. Mellan C och... Vänder rätt upp där. Sen börjar du rida sidvärt som ut här mellan E och K. Ja, fråga hem. Ja, där ja, det. Bra. Nu snäckt igenom. Då vill jag se lite genom den där kortsidan. Nu är det lite att titta på här. Det ska vi skita i för det är på Vänta lite grann så kommer det lätt i hörnan. Där är det vissa begränsningar. Du kan ändå hålla på kanten. Så att du kan vända snäckt igenom. Ja. Lite längre trådjäck. Kom ut precis till vänster och gå eller gå. På medellinjen. Och så sidvärt. Du trycker lite. Sidvärt för högerskänken. Såja. Gå bak lite före. Du kan inte med högerskänken. Såja. Känner att det blev lite mera. Har det här på slutet? Det känner jag också. Nej, men då har du. Du får lita på mig. Såja. Och så släpper du igenom yes. Känner du jag lite? Nej. Ja, lite då. Så vänder vi upp på medellinjen. Jag går mot samma sak en gång. Bak med sadeln där så ner händerna. Såja! Vad kan du? Ja! Vi har några fina hörnplaceringar här också. Några fina hörnplaceringar. Ja det. Vänder du upp vi ser en gång till och rider tillbaka mot den långsidan du är nu. Rätt. Ja. Perfekt. Och så nog ställ, forma. Såja. Vända ut så du fastnar på den. Så. Fortsätt rakt fram där nu. Så tänker du nu, kommer tillbaka till sadeln, sänker samtidigt händerna. Gå in stora volten där nere. Nu går du på 3ans växel. Går du fram lite på 4an. Ja, kom igen. Sänk händerna nu, kom tillbaks. Ja då. Ner på 3an. Jag vill se om du kan få honom lite bättre formad runt efterskänken. Så det. Ja, det. Kom igen. Ställ igenom lite till. Ställ igenom lite till. Såja. Du måste ju ha en Sådär, ja. Ställ lite till innan jag börjar på pausa. Ställ lite till. Så rätt. Men jag bara ser och spårar här när han kommer upp. Ja, bravo. Och så saktar du av för första. Så går det. Nej, det ska vara lite så. Det blir lite för honom samma sak som för dig. Du sätter dig tillbaka med händerna rätt. Han ställer på det. Så blir det inte annan krav. Men såg du att det är bättre när jag försöker hålla tillbaka med händerna? Nej. Ofta blir det bra. Ja, han kan välja sig. Men själv när det är jag som förstör för honom. Han finner själv. Ja, han gör Han ju är så det. väl omhändertagen. Permanentad svans har jag sett också. Ja, han bajar ju ner sig i transporten. Han har inte plats. Nej.